Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Jag sitter på Melissas säng här i Melissas rum. Och Melissa har precis åkt till Emina, för det är ju jullov, så hon ska sova hos Emina några dagar. Och jag och min man, alltså Melissas pappa, har planerat att vi ska överraska henne när hon kommer tillbaka. Så vi ska göra en room makeover på hennes rum och jag tänker att ni får hänga med. Melissa har länge önskat en större säng. Nu har hon en 90-säng och hon vill ha en större. Det var inte så länge sedan hon fick den, så jag har sagt nej hela tiden. Men nu ska hon få det och vi ska möblera om hela rummet. Så jag ska visa hur det ser ut nu. Här kommer man då in till hennes rum. Och där har hon sitt sminkbord. Sen kommer hennes säng här. Sen har hon dragit ner allting som är på väggarna, så det är jättefult. Och det ser ut så här på väldigt många ställen. Så vi ska också måla om och spackla väggarna faktiskt. Så i fönstret här har hon ett litet bord. Sen kommer garderoben, spegel, fåtölj och sin hylla. Så de här tapeterna, randiga, de ska bort. Vi ska ge en fondvägg på den här sidan som är grå. Resten blir vitt och så ska vi möblera om. Så det jag ska börja med nu, det är att skjutsa ut allting från rummet. Okej, Theodor har hjälpt mig att tömma. Det ekar lite här inne nu. Så det är ingenting här. Det är bara de här stora möblerna. De får Jens ta ut. Den här ska vi, garderoben ska vi bara ställa in här på mitten. Så att vi kan måla alla väggar. Sängen ska jag lägga ut på Facebook. Och se om någon vill köpa eller ha. Theodor har hjälpt mig att bära ut alla grejerna. Nu får pappa göra resten. För nu är det bara saker som måste skruvas. Yes. Och alla grejer står under tiden i mitt rum, eller mitt och Jens rum. Och jag hatar oordning. Det har jag just nu som Theodor säger. Och det kommer bli några jobbiga dagar för mig att leva med allt det här i mitt rum. Men jag får överleva helt enkelt. Yes, så det var det. Jag återkommer när vi har börjat måla sen. Jens har nu spacklat alla hål. Ni ser ju väggen är inte jättefin. Och det ska bli färg här nu. Det är plast på hela golvet. Och vi har börjat måla. Så det blir en grå vägg där och resten blir vitt. Allting är uttaget så garderoben står bara här i mitten. Den kunde vi inte få ut. Den var jättestor och jättetung. Okej, väggarna är nu målade. Så det är grått på den där sidan. Det grå håller fortfarande på att torka lite grann. Men det vita är klart. Och den här väggen är definitivt klart. Så där har vi börjat lite. Så Jens och Theodor håller på att snickra ihop den nya byrån som jag har varit på Ikea och köpt. Ja. Jag har organiserat in alla kläder i garderoben. Så hon har allt hängande här. Byxor, badlakan, underkläder. Sen på andra sidan har vi tröjor längst ner här. Tröjor där stickade. Ridtröjor och ridbyxor. Och uppe på garderoben har jag bara ställt lite väskor och lådor som behöver komma undan. Så nu väntar jag bara på att få lite lådor här på golvet till byrån så jag kan börja packa in lite grejer. Där nere finns också en säng som jag varit på Ikea och köpt. Den ska upp hit. Och här ska hon få ha sitt sminkbord sen. Okej, jag köpte ju en 140 säng på Ikea. Den står här. Den var jättesvår att få upp ur trappen. Så här vi fick ta bort alla tavlor. Vi fick ta bort räcket. Och ta bort halva trappen för att den skulle gå upp. Men efter mycket kämpande med Jens och mina kusiner. Jag gjorde nog inte så mycket. Så är den uppe. Nu ska vi se så att den bara får plats där den ska stå i rummet. Okej, det börjar ta sig här inne. Jens har borrat upp lite tavlor. Sängen är på plats. Jag och Denise har fått upp hylla med smink, lite böcker. Vi ska nu städa nattduksbord. Fönsterbräda. Vi väntar på en gardin. Min svägerska är där nere och syr upp gardinen. En är klar. Så det kommer snart en till där.
Så ja, vi ska städa upp det sista och sen tänker jag att ni får en liten room tour. Och sen så ska vi se vad Melissa tycker när hon kommer hem. Tycker du det blir bra? Nej. Det blir jättebra. Ja. Okej, okay, rummet är klart så. Vi går in. Kommer man in här så är sängen hela 140 cm bred. Så vi målat den grå väggen där. Med drömfångaren. Och så här blev... Det är lite svårt att filma här inne för att... rummet är inte så stort och får med allt på bild. Men där ser ni liksom sängen med tavlorna. Och sen har vi sminkbordet. Hon har kvar sin lilla puff. Och om jag går bort hit från nattduksbordet så har hon fått nya gardiner. Och det är så här mörkläggande gardiner som går att dra för. Sen har hon garderoben. Där visade jag ju er igår att jag hade lagt in allt. Och här bakom dörren är då tvn. Tanken är ju då att hon ska ligga i sängen här och titta på sin nya tv. Så nu ska det bli spännande att se vad hon själv tycker när hon kommer hem. Hon har ju liksom ingen aning och vi har verkligen gjort om hela rummet. Så jag hoppas hon kommer bli jätteglad. Men jag tänker att jag gömmer en kusin här inne med kameran. Så får vi se hennes reaktion när hon kommer hem. Oj, vad fint! Oh. Tack så mycket! Gud, vad fint! Oj. Jag heter det bara, alltså jag hörde de kom så ringde du aldrig. Jag bara, nej, tänk om de inte kommer, så drog jag upp dem och så drog jag igen dem igen. Och sen så bara, kommer hon upp, så bara hörde jag hon öppnade dörren, bara klickar jag precis. Är du nöjd? Jätte nöjd. För jag har velat haft en större säng hur länge som helst och en tv på mitt rum hur länge som helst. Och det har varit min önskelista varje födelsedag och jul. Och vad har jag sagt om att ha en större säng? Det får inte plats. Det fick inte plats om man inte möblerade om som vi gjorde nu. Mm. Jag tycker att det blev mycket härligare liksom. Ja, det är mycket och mysigare. Jag är faktiskt ganska nöjd över att den randiga tapeten kom bort och att det blev en grå vägg istället. Mm. Vad är du mest nöjd med allting? Vad sa du? Vad är du mest nöjd med allt i rummet? Det är ju ganska mycket nya saker, men jag tänker, är det något speciellt som du är mest nöjd med? Ja, så det är väl sängen och tvn. Ja. Men jag är nöjd med liksom... Att det blev en liksom... Ett helt nytt rum. Och sen så sa jag att jag vill så här printa ett bilder. På typ så här kompisar och så. Så då tänker jag att jag ska sätta dem antingen där. Eller typ där någonstans. Ja, jag tycker det blir jättebra där för tvn faktiskt. För där var det lite tomt. Ja. Men misstänkte du någonting då? För du har ju varit hos Emina några dagar. Ja, alltså jag vet inte för att... Eller jag misstänkte inte att jag skulle få en helt ny rumomgörning. Eller vad man ska makeover. Säga. Ja. Men ni sa, eller du skrev på Instagram att ni höll på med ett litet projekt. Och sen sa ju du och Anna att ni skulle till Ikea. Och sen sa du och pappa att ni ska shoppa. Och ni är inte de som brukar shoppa riktigt. Så jag misstänkte att jag kanske skulle få en liten större säng. Men inte... Inte så mycket större och inte så mycket annat nytt. Nej, inte att ni gjorde om hela rummet liksom. Mm. Skönt att du är nöjd. Jättenöjd. Vad bra. Nu kommer jag ha jättemysigt. Nu ska jag tända alla ljus och kolla på tv i min nya säng. Kul att ni ville hänga med när jag fixade Melissas rum. Kul att du är nöjd. Mm, jättenöjd. Det var allt för den här videon. Om ni tyckte att rummet blev fint så likea upp videon så ses vi i en annan video. Hej då! Hej då!